Christian von Koenigsegg, Koenigsegg Automotive AB. För att i ett smalt segment av bilindustrin ha förverkligat drömmen om en sportbil med hög kvalitet. Kungliga Patriotiska Sällskapet delar ut näringslivsmedaljen 2022 till Christian von Koenigsegg. Näringslivsmedaljen instiftades 1982. Den hedrar berömvärda individuella insatser inom svensk näringsliv. Belöningarna utdelas årligen för ledarinsatser på ägarbasis eller förslag från landshövdingar eller andra ledamöter i sällskapet. Smickrande och hedrande och ja, någonting jag kanske inte trodde skulle hända när jag väl satte igång, att jag skulle få medalj för mina bilar annat än på någon racebana kanske, någonting sånt. Så länge jag kan komma ihåg så har jag velat bygga sportbilar, skapa ett fordon så att säga. Och mina föräldrar har berättat för mig att de tror att det började när jag såg den norska dockfilmen Flåklypa Grand Prix på Norringsgårdens biograf i Djursholm när jag växte upp. Och då är det en cykelreparatör, en animerad docka till cykelreparatör som bygger ett fartvidunder på en norsk fjälltopp och tävlar mot de stora kända sportbilsmärkena. Och min pappa sa till mig, eller han har berättat för mig nu, att när vi gick ut ur den här biografen så var jag helt eldlåg och sa jag vill bli som den där cykelreparatören, jag vill så jag ska bygga min egen bil. Så kanske var det där det började, känns lite så i alla fall. Det har ju handlat mycket om fordon. Det har handlat mycket om teknologi, design, prestanda, utmaning. Det är många röda trådar kanske, men egentligen är det jag gör idag är väldigt likt det jag gjorde för 20 år sedan, fast med lite fler som hjälper till och med lite fler kunder och lite större finansiella muskler och så vidare. Men principen är densamma egentligen. Jag har faktiskt i dagsläget en egen Koenigsegg. Det tog ganska många år innan jag skaffade en, för de var så himla dyra. Men det är en 15 år gammal CSR som är helt fantastisk och har väl någon till på väg in också. Men bortsett från mina egna bilar då, så har jag en gammal Mazda Miata som var en av mina första, min första bil egentligen, som jag lyckades hitta till salu för 3-4 år sedan efter 25 år eller någonting. Så den är helt fantastisk. Jag tror utöver det vi har skapat rent tekniskt och designmässigt och varumärkesmässigt och företagsmässigt så där, så är det väl ett levande, är väl jag och företaget ett levande exempel på att man kan göra nästan lite vad som helst bara man brinner för det. Jag på något sätt bestämde mig tidigt för att det spelar ingen roll hur svårt eller jobbigt eller omöjligt det är. Det är inte, jag gör inte det här för att det ska vara roligt eller för att jag ska nå framgång. Jag gör det här för att jag vill skapa den här drömmen och bilen, och det får vara jobbigt, det är okej. Och att när man väl hamnar där, att man kommer ihåg det och bara kör på, det tror jag är kanske mest stolt över. Jag är mest i fabriken och utvecklingsverkstaden och jobbar med ingenjörerna och designerna och skapar idéer och lösningar och höjer ribban på något sätt. Så det, för mig är det mer stimulerande och nästintill ibland avslappnande att hålla på med det än att ligga på stranden och dricka drinkar. Det kan jag bli ganska uppstressad av.